Hej, idag tänkte vi prata om vårt agila arbete som vi har jobbat med under ett par år på Professional Services på iCorp. Det är jag, Sofia Lundberg, som är integrationskonsult och förändringsledare för den agila transformationen. Och så är det Rickard Karlsson som är ansvarig för Professional Services. Och för ganska precis ett år sedan så stod jag på iCorp Bootcamp och berättade om vårt agila arbete på Professional Services. Jag nämnde då att vi levererar inom flera segment. Att vi försöker förstå och definiera våra kunders behov och utmaningar. Att vi försöker vara rådgivande och stöttande i våra kunders strategiska arbete. Att vi levererar kvalitetssäkrade integrationslösningar med vår egen produkt. Att vi supporterar lösningarna genom servicecenter. Och att vi numera gör detta genom ett agilt arbetssätt. Där vi har delat in oss i ett antal team som består av dels konsulter, dels support och dels våra kundansvariga säljare. Våra agila kundteam tar hand om hela livscykeln, från beställning till genomförande och fram till driftsättning. Vi har fortfarande fokus på flöde, det vill säga vi vill fokusera på att färdigställa innan vi påbörjar nytt arbete. Men när vi började vår agila förändringsresa så gjorde vi det ur ett leveransperspektiv. Vi ville kvalitetssäkra våra leveranser gentemot våra kunder. Vi ville få en tätare dialog med våra kunder. Men framförallt så ville vi säkerställa att det vi levererar verkligen var värdefullt för kunderna. Men vi såg ganska snart att det räcker inte att ha ett leveransperspektiv. För kundvärde börjar ju så mycket tidigare. Vi har ju kontakt med kunden redan i affären. Så vilka lärdomar har vi gjort? Vilka utmaningar har vi stött på? Vad är det egentligen som har hänt sedan ett år tillbaka? Ja, vi arbetar ju fortfarande i våra agila team. Vi ser att vi tillsammans med vår samlade kompetens har ett bättre utgångsläge. Vi arbetar med flertalet kunder i projekten i varje team och tillsammans inom teamet så löser vi de uppgifter som vi ska lösa. Vi har tydliggjort de agila ceremonierna ännu mer. Det ska vara tydligt när, var och varför vi gör de olika ceremonierna. Så vi har dagliga kvartsavstämningar där vi ska få en snabb status över vad teamet ska utföra. Vi behöver veta, är det någonting som är akut som vi behöver lösa just idag eller är det någonting som vi behöver hjälpas åt flera stycken för att lösa? Vi arbetar fortfarande i veckolånga sprintar, det vill säga vi planerar på veckobasis och vi använder oss av refinement-möten för att bryta ner, förtydliga och informera varandra om vad som ska göras och i vilken prioriteringsordning. Och sen har vi lärt oss att inför refinement-mötena så behöver vi förbereda varje uppgift som ska göras så att mötena ska gå smidigt, det ska gå snabbt, vi ska inte få allt för mycket frågor till varandra. Något annat som vi upplevt under året är att under vår agila transformering så blev våra gamla roller lite otydliga. Till exempel den gamla projektledarrollen blev lite suddig så det gjorde att vi har ersatt den mot något som vi kallar för delivery owner och vi har numera teamcoacher i varje team som egentligen är våran typ av scrum master. Och sen har vi också insett värdet av nära dialog. Dels mellan våra konsulter och ansvariga säljare men framförallt mot våra kunder. Hos oss så innefattar en sprint arbete från flera olika kundprojekt samtidigt. Och det innebär att vi i teamen behöver kunna planera och prioritera mellan flera kunduppdrag varje vecka. Därav behöver vi ha dialog för att kunna prioritera rätt. Det vill säga kommunikationen mellan de som ska implementera lösningen och de som har sålt in det som ska göras och de som ska ta emot lösningen. Det är A och O att den kommunikationen sker. Tydlighet i dialogen skapar en förståelse och som bonus får vi en mindre stressad tillvaro har vi upplevt. Dels oss emellan och dels gentemot våra kunder. Och genom att vi har reviewer av våra analyser, våra implementationer så hjälper vi dessutom varandra att hitta brister i lösningarna på ett tidigt skede. Och vi försöker också testa nya sätt att samarbeta med våra kunder. Vi delar våra sprintboards där vi ser vårt jobb, där vi planerar vårt jobb. Och vi bjuder in de kunder som önskar att vara användare i vårt ärendehanteringssystem.
Och syftet är att säkerställa att vi arbetar med rätt saker såklart. Och att vi har förstått kundens behov och önskemål på ett rätt sätt. När integrationsprojekt drar igång så är de oftast allt annat än välspesade. Så som kunden beskriver det, som säljaren återberättar det och så som utvecklaren sedan implementerar lösningen. Det är inte alltid samma sak. Och i många fall så upptäcker kunderna först en bit in i projektet vad de verkligen behöver eller vad de verkligen vill ha. Det vill säga förutsättningarna förändras. Så att ägna mycket möda åt att planera från start till slut, det upplevs som bortkastat arbete. Målet och vägen till dit är ju oftast okänd och under ständig förbättring. Istället så försöker vi praktisera de agila principernas fyra huvudpunkter. Och det är att föredra individer och interaktioner framför processer och verktyg. Att leverera en fungerande programvara framför omfattande dokumentation. Att ha förmåga att anpassa sig till förändring framför att följa en specifik plan. Och att ha nära ett kundsamarbete framför kontraktsförmedling. Och med hjälp av de här principerna så vill vi fortsätta och ha ännu mer fokus mot kundvärde. För kundvärdet börjar ju redan i kontakten med kund och affären, det vill säga långt innan det finns någonting att leverera. Vi vill säkerställa att vi arbetar med rätt saker och att vi förstår kundens behov och kundens utmaningar. Men någonting som kvarstår för oss det är att ta reda på hur kunderna faktiskt upplever det. Känner våra kunder att de har bra insikt? Känner de att de vet när och vad som levereras i våra projekt? Känner våra kunder att det vi levererar är värdefullt och har vi samma syn på det vi levererar? Detta är någonting som Rickard kommer att djupdyka mer om när han pratar om kundvärde. Så när vi tittade på kundvärdet och tog en djupdykning där så insåg vi också att vi behöver ändra formatet. Eller snarare addera ett sätt som vi gör affärer på. Att bara ha ett sätt att göra affärer på, det tror vi inte. Utan man måste ha flera sätt. Och därför vill vi addera på ett värdebaserat prissättning. Tre saker som vi vill fokusera på i det här är att vi vill fokusera på värdet, inte pris. Vi vill planera för när det ska vara klart tillsammans med er och hur vi tar oss dit. Vi vill hjälpa till med att ta fram underlag tillsammans med er så vi kan ta riktiga beslut baserat på värde och hitta rätt ambitionsnivå. Vi vill också komma bort ifrån timdiskussionen. För det kommer förr eller senare bli kontraproduktivt. Det kommer säkerligen dyka upp en frågeställning att varför tog det här så här lång tid denna gången när det förra gången gick så här fort? Och helt plötsligt så har vi en trust issue emellan oss. Och detta genererar icke värdefull tid. En ytterligare positiv effekt blir, eller kommer av att vi skapar ett bättre internt klimat där vi fokuserar på leveransdatum istället för att fokusera på timmar. För att exemplifiera det här så skulle jag vilja ta ett exempel som hände min familj här i förra veckan. Jag har tre barn och ett utav mina tre barn är extremt nyfiken på omvärlden. Så att vi lyckades ha tänt innerbelysningen i våran bil över natten. Så när min fru skulle gå ut och använda bilen dagen efter så var den död. Vi har brukat använda bärgartjänst i ett par tillfällen och så gjorde vi även denna gång. Så att vi ringde dem. Inom 5 minuter var bärgartjänst på plats. Ytterligare 5 minuter hade de konstaterat att det 3 år gamla batteriet det var dött. Efter ytterligare 10 minuter så hade bärgartjänst bytt batteriet. Bilen gick att starta. Och bärgartjänst stack iväg. Så är vad då konklusionen av det här? Skulle jag uppskatta mer om bärgartjänst stannade kvar längre hos mig och min familj? Absolut inte. Så här ligger det till. Desto snabbare man löser ett kundproblem, desto gladare kommer kunden att bli. Så varför skapa en affärsmodell som belönar en finansiellt om det tar längre tid att lösa ett problem? Så det här har vi tagit till oss och så här har vi funderat och så här har vi gjort. Vi har identifierat att ett integrationsprojekt består av 2 delar. Den ena är en utredande karaktär och den andra är en utvecklande karaktär. I bilden så ser ni
att den utredande karaktären, den röda, och den utvecklande karaktären, den grå. Båda måste genomföras. Båda lever i symbios med varandra. Men den röda, det är någonting som ni själva kan ta ansvar för och utreda. Vi hjälper givetvis till och stöttar och coachar. Men den kan ni utveckla eller utreda själva. Den grå delen, där har vi blivit riktigt vassa att kapacitetsberäkna hur lång tid den delen tar och hur mycket kapacitet vi behöver tillsätta för att lösa den. Den röda delen, den är lite svårare att förutspå. Speciellt när vi kommer in i komplexa scenarios. Man behöver ju här ta hänsyn till IT-mognad, datakvalitet, datastrukturer, beroende mellan datan och framförallt eran affärsprocess. Och den kan ju ni bäst. Tillsammans med er kan vi hjälpa er i den röda delen med workshops och så vidare. Men här är viktigt, som Sofia var inne på, att man identifierar affärsprocessen och hur flödet eller hur integrationen ska leva i er affärskontext. För att konkretisera det här ännu mer så har vi tagit fram olika ambitionsnivåer. Det vill säga nivåer av komplexitet. Om ni tittar på bilden så har vi delat in komplexiteten i bas eller basic och avancerade eller advanced typer av integrationer. I basic så rör vi oss ifrån self-service till lite enklare filflytter utan berikning av datan, utan transformering av datan. I den avancerade delen rör vi oss ifrån filflytter till mer komplexa integrationer. Där ni erbjuds allt som en integration skulle behöva. Allt ifrån varierande kommunikationsprotokoll samt berikning av multipla datakällor. Allt som ni skulle behöva. Men ni ser också i bilden att vi visar att den utredande karaktären ökar mer än den utvecklande delen. Och det jag nämnde förut, den gråa delen, den utvecklande delen, här är vi duktiga. Här kan vi pinpointa väldigt bra på hur mycket kapacitet vi behöver. Den röda delen, som är den utredande delen, den här kan ni ju antingen göra själva eller så hjälps vi åt med den. Men den är en betydande del av en integration. En betydande del som måste utredas för att integrationen ska bli långvarig och leva över tid. För det är i vårat DNA att det vi gör, det ska leva över tid. Det som också är väsentligt med det här sättet att tänka är att du kan vara med och styra vilken ambitionsnivå du vill ha på din integration. Du kanske tycker att ambitionsnivå 4 är alldeles tillräckligt för den här integrationen. Då kan vi forma den integrationen efter den ambitionsnivån istället för att rusa iväg och göra någonting som är alldeles för ambitiöst. Och på så sätt så skapar vi ett värde tillsammans med er. Så, om kostnaden inte motsvarar värdet, då är frågan, är ambitionsnivån fel? Så, om ni bara kommer minnas 3 saker från den här presentationen, så vill vi att ni minns de här 3 sakerna. Att vi vill fokusera på värde framför pris. Att om kostnaderna inte motsvarar förväntningarna eller värdet, är ambitionsnivån rätt då? Och med de agila principerna så vill vi fokusera ännu mer på att nå kundvärde.